Vem har coolast frisyr? Det är samma svar där allihop. Alla har coolast frisyr. De är väldigt olika våra frisyrer. Så, ja. Att, så det är svårt att säga. De innehar alla sin egen genre typ. Bara frisyr. Känns som det alltid. Mm. Det är väldigt så faktiskt. Alla är så här. Alla är så, det är åt helt olika håll liksom, och riktningar. Och det är helt underbart.